Hallå rallardrottningar och tågtrubbadurer, Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Train Sim på 10 minuter. Och det här avsnittet har jag längtat efter att få göra, för den här maskinen är så himla grym. Oj, oj, oj. Vi ska titta på en British Rail Class 319, alltså klass 319. Den har First Capital Connect utseende på sig. Det här finns inte kvar idag, för de blev nyligen uppköpta av Arriva, om jag inte minns helt fel. Så att de kommer att bli någon slags petroleumblå nu, vad jag har förstått. Men det gör ingenting. Det är fortfarande en klassisk maskin som rullar utanför London. Och vi befinner oss på London till Brighton-kartpaketet och på stationen Three Bridges. Det som jag måste lägga till innan vi hoppar in och tittar i den här, att den är inte i originalutförande på det sättet att jag har ett ljudpaket på det här med Armstrong, från Armstrong Powerhouse, och det förändrar allt. För ljudpaketet på det här tåget i original är vedervärdigt. Det är verkligen så här, någon standard ihopslängt. Det är så slarvigt. Men det som Armstrong Powerhouse har gjort med ljudet är inte bara fantastiskt på ljudplan. Det de har gjort med paketet, ska jag säga, är att de har adderat flera olika saker. Jag ska komma till det och visa vad det är för någonting. Men först och främst, det här tåget drivs av den tredje strömförande skenan. Där ser du skon. Men inte bara. För det här är sån här dual voltage-tåg. Alltså, det kan anpassa sig. Så skulle det vara så att det blir overhead lines, så kan jag köra där också. Inte på den här kartan dock, för här finns det inte några såna. Men du ska få se varför den här är så fantastisk. Vi börjar med att ställa in skylten ordentligt. Bara en sån detalj. Går inte att göra i originalet. Det går att göra här i Armstrong Powerhouse-version. Och då klickar jag på, jag tror att det är F7, va? Empty to Depot? Nej, special. Special är det väl. Men du kan bläddra mellan alla stationer här på Thames Link funkar ju. Gå tillbaka. Är det F6 han går tillbaka? Nej, det kanske är F. Där. Den får duga. Och där har vi cabben. Innan vi börjar peta här så måste vi dock göra en sak. Nämligen hoppa bakåt. Längst bak i tåget. Sådär. För att sätta igång det här. Ser du, man ser vad det står på alla knappar och allting. Då ska vi se. Tail light. Så. Det funkade. Då ska vi börja titta på den här i cabben. Och jag börjar med att klicka bort. Det är on, och nu kommer det första kruxet som man då har adderat. Vi kan ju faktiskt slå på lysen också. Depot lights, nej. Day. Ja, men det där blir bra. Det här har man adderat med Armstrong Powerhouse ljudpaket. Det är att den står nu i neutralt läge på reversen. Så använder jag en Xbox-handkontroll så kan jag inte bara välja upp eller ner och få tåget att gå framåt eller bakåt. Jag kan heller inte bara dra i den här spaken. För det jag måste göra först är att dra den ur avstängt läge ner till neutral. Bekräfta. Och det kan jag inte heller göra på A-knappen. Ser du? Ingenting händer. Utan det måste jag göra på Q. Q är AVS-en. Jag tror att det är E på tangentbordet. Är DSD-en. Alltså Driver Surveillance Device. Som piper för att kolla att föraren är vaken överhuvudtaget. Och klickar du inte på Acknowledge så stängs ju tåget av. Och de här knapparna måste du använda på tangentbordet. Så nu är vi då i neutralt läge. Först då kan jag dra upp den en liten bit. Och då går DSD-en igång. Trycker jag E på tangentbordet. Så det är lite krångligare, men jag gillar det jättemycket. Det blir så mycket mer äkta att hålla på och sätta igång tåget på riktigt. Hör du på ljuden? Fyra vagnar har vi. Då ska vi se vad vi har mer för knappar. Cab light. Och då ser du att den lyser där uppe. Men det här ska vi inte köra omkring med. Absolut inte. Så vi stänger av den. Så, men däremot kan vi läsa så här. Det är inte jätteläsbart, men det går ändå att urskilja. Och titta på de här detaljerna. Titta vad mysigt. Och det är bra upplösning på det. Det går att läsa på knapparna. Det märks att det här är ett av de nyare tågen. Titta bara det här. Instruktioner ifall att det sker en olycka eller att tåget brakar ihop. Och då kan du också, kan vi passa på att hoppa över här och titta. Titta, alltså det är Protection of Line, Use Track Circuit Operation Clips First. Ja, och de hänger där.
Du ser ju. Och den här vindrutetorkaren på den här sidan ställs in individuellt med den här. Individuellt då från den andra vindrutetorkaren. Just det, kan jag inte trycka en gång till? Just det, så får du hela den här, så här GoPro-vy av själva hytten. Jättemärkligt, men nice. Jag tror att det är pedalen där nere är DSD:n. Ja, där har du den. Driver Vigilance heter det. Just det. Driver Vigilance heter inte DSD. Jag kanske förväxlar massa säkerhetssystem just nu. Jag ber om ursäkt i så fall. Du märker ju att jag är helt exalterad över det här tåget, för det är så bra. Och Armstrong Powerhouse har lagt till så mycket detaljer. Bara den här. Det går ju att slå igång den här fläkten. Säg att vi kör det här tåget på sommaren och det blir en liten glipa emellan den tredje skenan och skon, så att det inte kommer någon ström till fläkten. Då stängs den av. Oj! DVD heter det. Driver Vigilance Device är den. Sorry, DVD. Och sen så finns det DSD också, men det är någonting annat. Ah, skitsamma. Då stannar fläkten under den här glipan i under till exempel en växel och sen går den igång igen. Och bara det är ju... Det är makalöst. Vi kanske ska lyssna på tutan också bara för att det är kul. Zoomar vi ut lite och så har vi space och B. Det är på riktigt. Det som Armstrong Powerhouse också lagt till är att du kan köra driver only operation. Det vill säga, jag öppnar dörrarna nu. Åh, fint ljud. Och i driver only operation så har jag ingen vakt med mig, alltså guard. Vilket gör att, nu kom DVD:n också. Ser du uppe i hörnet? Det här är också en annan grej som det här spelet har. Visuella alarm. Så om du vill titta på ditt tåg när du kör en lång runda och du får AVS, alltså pling-varning eller DVD-varning, så kommer den att visa det uppe i hörnet. Så du riskerar inte att missa och få nödbroms. Också fantastiskt. Platform duties complete står det nu. Förlåt om det går fort, men jag försöker klämma in det här på 10 minuter. Nu har jag ingen guard. Så jag måste stänga dörrarna själv. Med R. Done. Är det så att jag vill koppla in så att jag har en guard, då trycker jag bara Ctrl R och så stängs dörrarna av sig själv. Men jag tycker att det är så himla skönt att få ha kontroll över det där själv. Det är bara ännu mer detaljer som gör att det här tåget blir helt magiskt. Och när jag säger att det här är helt magiskt, DVD, så har vi inte ens lyssnat på ljudet du och jag. Lite med dörrarna, men du hör ju. Det tickar, det låter och jag har inte ens startat det. Här borta har vi själva motoruniten. Så här låter det lite mer, hör du? Jag ska starta henne. Jag ska bara hoppa in och visa dig passagerarvyn också. För den är detaljrik, den är jättefin. Igen, det är ett av de nyare tågen som har släppts till Train Sim 2015 och det märks så tydligt på så många sätt. Titta. Men då är det dags för the final test då. Och det handlar ju om att åka och köra. Och nu kanske inte du märker det här omedelbart eller just den här dagen. Jag tror att det händer om jag drar upp... Jo, hör du? Motorn varvar ner. Ser du också på amperen nere på mätaren att nu går jag upp till mot 2000. Och så går jag ner. Och så upp. Och så ner. Det är för att det här Armstrong Powerhouse också har utrustat det här tåget med en wheelslip-funktion som gör att den motverkar wheelslip. Så när det är halt, höstdagar, regniga dagar och vinterdagar, så går det inte att accelerera lika fort som det gör annars. Utan den simulerar att du sladdar på rälarna helt enkelt. Vilket gör att du kan, ska inte gasa upp för mycket. Du kanske bara ska göra så här då. Lägga mig på power handle 2, eller power nivå 2. För att slippa få så mycket driv på hjulen så att jag sladdar fram. Vilket också är en helt otrolig detalj att lägga in, och jag är så glad att den är där. Jag bockar och bugar inför Armstrong Powerhouse. Kolla på det här tåget. Jag tror till och med den här går upp. Ja. Och så hör du det bättre. Lyssna på ljudet. Alltså, de är helt otroliga. Klass 319 till Train Simulator 2015 är väl värt ett köp.
om du lägger till extra 50 extra kronor och köper ljudpaketet ifrån armstrongpowerhouse.com. Om klass 319 har varit på din radar lite grann och du har funderat på att köpa det, så hoppas jag att den här videon kan övertyga dig om hur grymt det här tåget är. Är det någon annan tåg du vill att jag tittar på i Train Sim på 10 minuter, tipsa och kommentera nedanför och prenumerera gärna och klicka like om du tyckte om videon.